Titta vad som står här. Kulturhistoriskt minnesmärke, skyddat enligt lag. Titta, så underbart. Perfekt. Titta. K-märkning. Det är gott med K-märkning. Sveriges rundradiomuseum i Motala är K-märkt. Masterna är 120 meter höga. Gulaschsoppa. Det är äckligt. Det är äckligt som fan. Det smakar rutten gris. Det smakar rutten gris. Hej då. Alla som gillar att käka spindlar och saker. Ni är välkomna till min näsa. Allihopa.